Örtoftaverket tillför förnybar elproduktion till regionen. Vad betyder det för Skånes klimatmål? Vi behöver mycket mer av den här varan. Det är så att riksdagen har satt upp 16 nationella mål för ett bättre klimat. Och de ska vara uppnådda 2020. Tyvärr så klarar vi inte det i Skåne och tyvärr så klarar inte övriga Sverige det heller. Det mål som vi uppnår, det handlar om ozonskiktet. Det lyckas vi med, men sen har vi en bit kvar. Och vi vill naturligtvis ha minskade utsläpp. Vi vill ha ett fossilbränslefritt Skåne. Och länsstyrelsen har en nyckelroll i att samordna de olika aktörerna i Skåne i detta arbete. Hur kommer Örtoftaverket kunderna till nytta? Det finns många vinster i det här och jag skulle lyfta fram de tre hållbarhetsaspekterna, miljömässiga, ekonomiska och sociala. Och miljömässigt så är det här en toppmodern produktionsanläggning där vi nu kan öka det fossilfria bränslet i produktionen. Och vi har en toppmodern produktionsanläggning som innebär att vi kan effektivisera produktionen som sådan. Det här är ett nyckelprojekt för både oss men för våra ägarkommuner att vi har en sån här anläggning. Och det finns också sociala vinster i det här, att vi kan bidra till hållbarhetsutvecklingen i både samhället och i våra ägarkommuner. Vad blir då nästa steg i Kraftringens arbete mot det hållbara samhället? Det som ligger närmast nu då, det är ju sammankopplingen av fjärrvärmenäten mellan Landskrona, Helsingborg och Lund. Där vi nu bygger en 3 mil lång fjärrvärmeledning för att just använda de anläggningar, produktionsanläggningar som finns på de här tre orterna på ett effektivt sätt och produktionsoptimera. Och säkerställa att det också kommer kunderna till nytta och till godo. Vad kan då gemene man göra för att bidra till att regionens klimatmål kommer nås? Ja, vi kan vara en av oss göra mycket och om inte gemene man gör mycket så kommer vi aldrig till att nå målen. Jag tänker till exempel på transporterna. Att vi måste åka mer kollektivt, dels i form av att vi åker med tåg och buss men också att vi åker fler tillsammans i varje bil när det är det enda alternativet. Vi måste också tänka på hur vi använder material, hur vi sätter definitivt stopp för slit- och slängsamhället, hur vi tar tillvara vårt avfall och källsorterar, hur vi köper mer biodynamiskt odlade produkter och så vidare. Och att vi förhoppningsvis har ett energisystem som är hållbart.